فرانس يعني نوعي فلي بود وتسع بجت هاتشل زي يبلا بلوك تونت فرانف عرام دول الفنكرين السودارة هم بلا بستا بيها بستا الحمد لله يا شطولت أنا جهادي انت بوغا تكومي ويتو سيقرا بارغا حاج ني فهم دي داري تسكلي برا ده مارس بدي ياسم هنسن موسى صحاج دي كومي بلا موسى وقوك أدري من موسى لا الحمد لله فروغا فوق سمو وقت ni kan bara fråga det är riktigt när spridit sig de som åkte med Umrah ni har hört några av er, inshallah och vi inshallah kommer nu vi jobbar också på vår, flera Umrah per år att vi kommer få göra ungefär fyra kanske Umrahs per år inshallah fyra eller fem styck och vissa av dem kommer då vara just arrangerade för ungdoms Umrah du vet de här som du trodde aldrig skulle åka till Mecca typ han säger ej Mecca jag kommer khalas om alla går jag går lite så. Den där önskar från er, vet ni det att ni gör du'a? Och att ni sprider ryktet till folk, om vi sprider det, sprider vidare till folk, även om ni själva inte är hajj. Hajj är ingen liten grej, det är en av islams fem pelare. Så ni. Så jag tackar Allah och jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att han hjälper oss och underlättar hela den här processen med hajj och umrah för oss. Säg amin. En annan grej innan börjar också, jag måste berätta, jag vet inte om ni känner till, det finns en diskussion kring, ni vet när man gör adan till fajr, att man typ får dricka det man har i sin hand. Har ni hört det någon gång? Har ni läst det? Ni har säkert läst hadisen om det. Att det du har i handen, även om han är ute av den, du kan dricka upp det typ. Det finns en diskussion, är det första fajr? Är det verkligen när fajr har kommit in eller inte? Det är inte det jag vill komma till, en bara en skön historia. Det var en kille han hade lärt sig det här. Exakt innan adhan, alltså han skulle göra nu, typ så här som man skulle göra mycket typ. Förstår ni? Ni hör ju när jag ser adhan. De hade en pizza. Vad gjorde han? Han tog upp så, sin slice. Så inte. Yani han har läst det jag har i min hand, när han är där jag kan äta den och dricka den. Så exakt innan han tar, du vet, det är som att du ska precis öppna en hel läst 2 liter så här, ja, det är den. Nej. Man kan lura sig själv, man kan lura andra. Men Allah subhanahu wa ta'ala, han ser våra hjärtan, vad som finns där längst inne. Så mina bröder, har alla inte med? Khalas. Jag kommer gå igenom 2 eller 3 delar om du'a, kortfattat. Det jag tar ifrån egentligen är en längre bok, 500 sidor ungefär. Den handlar om, vet du vad hela boken handlar om? Hur du ska göra du'a. Är det inte sjukt? En hel bok, 500 sidor. Tashi'u du'a. Yani, hur gör du din perfekta du'a? Vilka tider, vilket sätt, hur händerna? Vad ska du säga? Vad ska du inte säga? Allting, tänkte jag, 400 sidor. Jag tänkte efter jag började läsa det, jag tänkte jag gjorde du'a, mina du'a, de har varit i G, yani. De har inte varit ordentliga. Och det är många gånger man är så, typ, jag gör du'a, det händer inte så mycket. Hur gör du du'a? Har du vodu? Står du vän mot qibla? Har du ropat ut till Allah med hans namn och egenskaper? Har du verkligen gjort? Har du haft khudu, yani, sahara eller har du du'a och du gespar samtidigt? Yani, hur har du gjort du'a? Förstår ni? Och subhanallah, du'a är vår relation med Allah. För att subhanallah, du'a är så himla enkel att göra och vi kan göra det när vi vill. I princip. Ute i busshållsplatsen, i tåget, när du ligger i sängen. Du kan alltid typ göra du'a. Det finns vissa ställen du gör det idag. Medan du till exempel är på toaletten, du står inte och gör du'a. Men du gör du'a innan du går in. Subhanallah, vår hela religion, jag har inte märkt det. Du'a, när du vaknar, när du sover, när du går och lägger dig, när du gör någonting, när du inte ska göra någonting, hela tiden finns du'a. När du har ont, det finns du'a. När man ska ha samlag, vet du, det finns du'a innan samlag. Subhanallah, vår religion connectar människan med Allah hela tiden. Det finns ingen religion som islam, islam är bäst. Hela tiden, den som, Allah alltid kommer in i islam. Varför? De som söker Gud. För det connectar människan. Direkt med Allah, inga mellanhänder och för att nå till Allah du ska gå igenom 20 andra grejer. Nej, direkt prata ut till Allah. Och därför profeten s.a.s. har nämnt många hadiser om du'a. Vet du vad profeten s.a.s. sa? En du'a, huwa li'ibada. Dyrkan är du'a är dyrkan. Vill ni veta vad ibada är? Dyrkan är du'a. Det finns andra dyrkan också. Men det är för att betona och bestyrka att du'a är det som är självaste ibada. Att du'a. Det är ingen liten grej. Ibland folk säger det minsta vi kan göra åtminstone det är du'a. Va? Det minsta vi kan göra. Det är det största vi kan göra. Det är det bästa vi kan göra. Och ibland folk säger tror ni det räcker med att läsa Bukhari och göra du'a för muslimernas situation?
Det här är en sån som pratar så, har ingen kunskap om vad du'a är. Han måste läsa den här boken, han måste lära sig om Allah. Subhanallah. Hur har vi inte lärt oss hur många gånger som helst från profeten s.a.w. att han gjorde du'a? Sen det finns ett känt, bara som en sidospår, det finns ett känt uttalande. Ett känt uttalande ni kanske har. Har någon hört, du'a är en troendes vapen? Du'a is the weapon of the believer, typ på engelska, eller du'a silah al-mu'min på arabiska, ni har hört det? Ibland det sprids som en hadis. Det är ingen hadis. Det är inte hadis. Så ni vet, ibland ni kanske ser att profeten har sagt att det stämmer, det är ingen hadis. Det finns uttalanden från lärda bara om det här. Men det stämmer också att du'a är en troendes vapen. Den fungerar ju. Idag en tjej skrev till mig, hon bara, vet du hur två du'a de har gått in? Subhanallah, det tänker Allah finns. Jag säger, självklart. Alla säger, och Allah lär upp mig, du vill inte till dem. Eller han säger, vet du hur jag ska besvara dig? Det är inte så här, jag säger till bröder, jag du'a, bara för skoj skulle det egentligen, det funkar inte, men vi säger så för att folk ska ha något skönt att höra. Nej, wallahi, Allah besvarar du'a. Och det här är också ett av tecken på Allahs existens. Hur? Någon som kommer säga, Gud finns inte och inte dit och han ska inte ha 100 argument. Okej, okay. Kan du förklara hur en person som gör du'a om någonting får det? Hur ska man förklara det? Och inte en person. Tusentals muslimer genom, miljontals muslimer genom åren, epoken, har fått sina du'a besvarade. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala säger som jag sa, وَقَالَ رَبُّكُمْ اَدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Surat Ghafir, vers 60. Er Herre säger, be till mig och jag ska besvara dig. Allah har lovat att besvara. Det löfte. Men, Allah besvarar så som han vill. Inte alltid som du vill. Ibland någon, han är värsta haram, haram, sen han ger du'a, han drar nu, på som han vill, på hans sätt, på hans tid. Varför det? Allah vet vad som är bäst för oss. Eller hur? Och Allah vet det vi ber om det är bra för oss eller inte. Och Allah vet om det är bra för oss att få det här nu eller inte. Exempel, jag ber om en bil. Allah ger mig en bil. Och sen jag får ingen bil. Jag ger du'a, wallah, en månad, ingen bil. Allah vet om bil är bra för mig eller inte just nu. Om jag gör halal eller haram med den. Allah vet om jag ska krocka eller inte krocka med den. Allah vet allt det här. Och Allah vet också om min du'a ska besvaras eller inte. Kanske jag gör något haram. Jag äter haram och dricker haram så att det gör att den inte besvaras. Eller hur? Jag går klädd i haram. Man vet aldrig. Kan finnas hinder för ens du'a. Och Allah subhanahu wa ta'ala säger وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب أُجِيبُ دَعْوَةَ دَعِي إِذَا دَعَان. Allah. När mina tjänare frågar dig om mig, säg du, jag är nära. Allah är nära, wallah, han är ovanför himlen, han hör allt. Han ser allt. Man ska aldrig känna Allah långt ifrån en. Kolla när du går och lägger dig, högre sida, du säger bismillah. Du läser tyst, Allah, wallah, wallah. Läser du högt, ayat och kursi? Du läser tyst, du viskar. För du vet att Allah hör dig. Subhanallah. Vilken känsla. Wallahi. Det finns många människor, de går till sängs, de vill prata med någon. Men de har ingen och de vet inte vem Allah är. Men att muslimer, allt kaos, allt innan går till sängs, han kan fortfarande göra den här. Och sen stryka över sig själv. Alhamdulillah. När någon klagar på mardrömmar till mig, säger läs du dig i kursi, nej och Allah. Läs du dig i ikhlas, falak, näs, någonting, säger bismillah, när du går, säger någon du'a, nej och Allah, ingenting. Självklart, shaitan och alla shaitin och jinnor, allting är hemma och sånt. De sover där hemma och sånt. De stör hans sovrum och hans säng och allt. De äter med honom när han inte säger bismillah. Det är hadis, alltså. Det är som inte säger bismillah när han kommer in i huset, eller bismillah när han äter mat. Shaitin, de säger, hej, du har någonstans att bo ikväll och någonstans att äta. Du har gett han här, kebabtallrik, när du inte sa bismillah. Subhanallah. Och när en tjänare gör du'a, de lärde han sagt att han ska ha ikhlas, uppriktighet. Vad är första? Uppriktig sin du'a. Du'a är inte test, gambling. Jag testar, om det funkar, det funkar. Det där är på kortspel du kan testa. Nej, jag sitter och spelar så. Jag bara menar, det där man testar sig fram. TV-spel, man testar sig fram. Du'a, nej. Det här är Allah du pratar om, eller att prata med. Och han har lovat att du ger. Wallahi, det du ber om. Tror ni att Allah bryr sig? Alltså att det här är någonting stort för Allah. Du ber om lite grejer. Du tänker, ska jag be Allah om ett hus? Allah, om han vill, han ger dig tusen hus. Vad är hus för Allah? Du kan be om allt möjligt. Det minskar inte Allahs kungadöme, konungadöme med det minsta. Subhanallah. Allah är geni. Den rike, den skilt är riklig. Det är vi som är fattiga. Så först är ikhlas. Det andra är att du ska tro gott om Allah.
through the sandstorm Allah. Allah inte besvarar din dua några dagar du tror dåligt om Allah. La. Hur många gånger har vi inte gått emot Allah och varit olydiga och syndat ut haram, ändå Allah låter oss andas och titta och vakna och vara glada och leva. Subhanallah. Så det andra är det, tro gott om Allah. Det tredje, att man ska akta sig för att äta haram och dricka haram och klä sig i haram. För det finns en hadith om det. En person har fått sin dua besvarad. För han äter haram och klä sig i haram. Och många idag, subhanallah, vissa bryr sig inte vad de äter och dricker. Jag dricker kanske så här, jag ska inte dricka alkohol, men äta. Många äter vad som är bara din till gris. Han tänker din till gris, halas, och äter. Var försiktiga. Ja, det är ett kort råd, att vara försiktiga lite med det där. Och sen det fjärde, att du ska visa ditt behov. Visa att du behov hos Allah av det här du ber om också. Och profeten sallallahu alaihi wa sallam sa, ah, titta den här hadithen, lejsa shay'un akrama Allah ta'ala mina du'a. Att det finns ingenting noblare hos Allah än du'a. Det är det finaste du kan göra hos Allah, att du gör du'a till Allah. För när du gör det, du visar att du är en tiggare och att Allah är din konung. Du visar att du är slav och han är din herre. Du visar att du är behov och han är assamad. Den som inte är behov av någon, han är oberoende av allihopa och alla beror sig av honom. Alla är beroende av honom. Allahu samad som är kullu Allahu ahad, Allahu samad. Han är inte beroende av någon, men allting är beroende av honom. Och Allah ser det, tycker om det när han ser det så. Att du tar upp dina händer och visar att jag är slav och du är ghani, du är den rike, själv tillräckliga. Du har allt, du är razik, försörjaren, och den som försörjer mycket är razak och al-wahab. Den som skickar mycket gåvor och al-karim, den ger milda, jag ber dig om saker och ting. Subhanallah. Så det här är en väldigt spirituell och nobel ibada. Subhanallah. Och till och med de som inte tror på Gud, när de hamnar i verkliga kris, akut situationer och ber ut till Gud, Gud hjälp mig, du vet, de håller på att krocka, krascha, någonting händer, de är på en båt, den drunknar, och de ropar ut till Allah, Gud, yani de kan säga Gud, Allah kan svara deras dag också. Fast de är sådana som inte trodde på Allah eller brydde sig om Allah eller brydde sig om Islam eller någonting. Man hörde deras bön och de var uppriktiga av Gud. Samma sätt som de som ber om vägledning. Den som ber Gud om vägledning, Allah om vägledning, Allah vägleder. Wallahi, Allah är god. At-tayyib, den gode. En av hans Asma al-Husna, hans namn. Wallahi, han är god. Han är al-Hadi. Det är ett annat av Allahs 99 namn. Al-Hadi, vägledaren. Han vägleder. Subhanallah. Och al-Shafi, det är ett annat av Allahs namn. Den som ger bot. På svenska blir fattigt, yani. Botaren, den som botar folk. Och Allah kan bota varenda litet problem vi har i våra hjärtan av ångest och depression och miseria. Och vi känner oss, du vet, trånga i hjärtat. Allah kan få det allt att försvinna. Så mina bröder och systrar som lyssnar, viktigast av allt när vi gör dua, och det finns mycket att prata om dua, men som sagt, det här är bara del ett. Det viktigaste vi ska tänka på när vi gör dua, vet ni vad det är? Det absolut viktigaste, number one. Är det någon som vet? Nej, det där är ikhlas och allt, men i själva stället, nu ska jag göra dua. Det är att jag endast gör dua till vem? Allah. La ila illallah Muhammad Rasulullah. La ila illallah betyder la ma'budan bihaqqin illallah. Ingen har rätten att dyrkas utom Allah. Våran dua är endast till Allah subhanahu wa ta'ala, ingen annan. Ingen sheikh, ingen träd, ingen fågel, ingen imam. Wallah, ingen profet, ingen sändebud, ingen. Är det svårt att förstå? Ingen. Är du med mig, bror? Vad sa jag då? Nej, inga frågor. Vad sa jag nu? Det här är det viktigaste som jag pratar om idag. Dua direkt bara till Allah. Inte till en Jibril. Inte till profeter. Inte till sändebud. Och vissa tänker ibland, jo, men jag har sett andra de gör, och inshallah khair, och varför, och var inte så hård, och ni är hårda och radikala, ni säger bara be till Gud. Hela vår religion från början till slut handlar om att bara dyrka Allah subhanahu wa ta'ala. Varenda profet kom bara för att säga till sitt folk, dyrka Allah subhanahu wa ta'ala. Ja, hela profetens kall, vad var det? Att säga att Allah finns. De visste att Allah fanns. Kufar, Quraysh, Abu Jahl, Abu Lahab, alla de trodde på Allah. Du hittar ingenstans att han kallar dem till Allah, att Allah finns. De trodde på Allah, ibland de går till Allah också.
Men de ville kyrka bilda. De bad till avgudar vid Allahs sida ibland också. Och därför de kom till profeten sa sen vill göra en deal. Ett år vi ber till Allah tillsammans, alla, bara alla. Och ett år du med oss också ber till våra gudar. Allah sände ner kulja ayyuhal kafir. Säg till de här otrogna. Jag dyrkar inte vad ni dyrkar. Ni heller ni dyrkar inte vad jag dyrkar. Förstår ni? Subhanallah. Så mina bröder, det är det viktigaste av allt. När vi gör dua, att vi endast gör det för Allah och till Allah. Och ingen vid hans sida i våran dua. Så vad har vi lärt oss från det här? Vi har lärt oss, jag kan nämna versen också. Det finns vers om det här. وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنْفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ فَإِنْ فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ. Allah själv säger. Och anropa in till Allah ställe de som varken kan gagna eller skada dig. Om du gjorde det här så skulle du bli av dem som begår en svår orätt mot sig själva. Och det är surat Yunus. Och sen det finns många verser om vad heter det, att inte dyrka andra än Allah. Hela Koranen är full av det här. Och vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda de muslimer. Det finns ibland muslimska sekter. Ibland det kommer en sekt, en liten sekt, större sekt som tyvärr har hamnat i det här. Därför är det viktigt att vi gör dua för dem att Allah tar dem bort från just avguderiet. De tänker inte att det är kyrk. De kanske ber till profeten sallam och går till hans grav och ber om hjälp och ber om att bli friska. Allt det här till profeten sallam istället för att be till Allah. Eller bete en ängel eller bete andra. Subhanallah. Eller döda awliya, alltså stora män. Det blir helgon på svenska, lite fel. Folk som är nära till Allah. En stor imam har dött, man går till hans grav och man ber honom om hjälp. Eller man ber han bete Allah. Nej, behövs inte. Be direkt till Allah. Så vad lär vi oss av hela den här påminnelsen? Ett, att dua är en enorm dyrkan. Profeten sallam sa att dua huwa al-ibada. Två, vi lär oss att dyrkan endast får göras till vem? Till Allah. En enorm dyrkan. Två, att dua är endast till Allah. Tre, att dua det nämns både i Koranen och Sunna. Det är inget påhitt. Både i Koranen och Sunna det nämns om dua. Fyra, är att när du ropar ut till Allah, när du gör dua till Allah så ska du visa ditt behov och din nöd av Allah subhanahu wa ta'ala. Alltså du är nöd ställd. Du behöver Allah azza wa jalla. Du gör en sån där dua. Som om du vet, det hade varit en krissituation. Gör sådana dua. Och det här är del ett av dua. Så jag kommer göra, jag tror del två och del tre. Sen jag åker bort inshallah. Då kommer andra lektioner. Men jag hoppas jag får igenom just tre delar just om dua. Hänger ni med bröder? Glöm inte idag att göra mycket dua. För ni fastandes. Och det finns hadis att den fastandes dua vad accepteras. وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته